Hur kan det bli så dyrt? Det vet de, måste ju ta pengar då. Ja, då har vi det. Så jag frågade er, men ni var inte intresserade för att fortsätta och sköta. Vi, ja, det blir svårt rent praktiskt. Ja. Så de gör sina åligganden. Varför är det svårt praktiskt? Ja. Man ska sätta blommor i rätt tid och ta bort blommorna i rätt tid. Ja, det var roligt. Mm. Om man har graven i närheten, jag var ute och gjorde det jämfört med något. Men de som cykel kan ju föra förbi någon gång då och då. Vem cyklar? Ines. Ja, Ines, ja, det var det. Det var hon. Ja. Ja, hon är ju mobil på ett helt annat sätt. Mm. Vad säger de om Djuplind då, mamma? Om vi ska fara till Djuplind någon helg. Ja, hon ska ju fara dit nu. Ja, ska också på det. Där det börjar se ut som vanligt ungefär. Ja, då må hon ju inte ramla någon mer. Har du lovat, jag har inte. Det där var då jag fyllde 60 år, jag fick den där bilden utav den. Den är så fin. Den är så god. Den satt ju i skyltfönstret i stan. Ja, den är av oss, ja. Ja. När du fyllde 60. Eller var det 70? 87. Ja, 87. Nej, det var 60. Ja. Det var när du var 60. Då frågade vad jag ville ha det jag fyllde år. Så är det enda jag vill ha, det är en bild av er två som mm. du kan ha på hemmet. Då kom dit. Ja. Du tänkte så. Och det var så vanligt att killar i den där åldern var klädda så där de fotade sig. Det jag var för. Jag tyckte som att ni var snygga kanske. Det måste vara så. Det måste ju vara så. Mm. Jag köpte ut en bild i